bakom bilen. De har cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppfältet i V4:ans tredje avdelning. Tidig markförlust var det för nummer 9 Photo Flyer. Körning om ledningen mellan 3 Ibra Sonna som behåller täten. Fram på utsidan kommer 6 Verdelin ner i rygg på ledaren nummer 4 Mosho. Sedan tredje invändigt för 5 Carmen Diaz. Andra utvändigt nummer 7 Vergilius Boko. Som alltjämt hänger i tredje spår. Fram i andra utvändigt då nummer 1 Manon T. Nummer 7 Vergilius Boko på väg framåt via tredje samtidigt som 3 Ibra Sonna passerar första 500 på 13,3. Galopp har varit för 2 Queen Naturell. Då är galopp också för 7 Vergilius Boko i ledningen nummer 3 Ibra Sonna. Nummer 6 Verdelin finns först i andra spår i rygg på ledaren 4 Mosho. Andra utvändigt har 1 Manon T. Sedan tredje utvändigt för nummer 10 Peanut Rock. Tredje invändigt nummer 5 Carmen Diaz. Fjärde invändigt 12 Novell Ronja. Vi passerar 1000 meter på kilometertiden 14,7. Strax ut på slutrundan med nummer 3 Ibra Sonna i längdens ledning följde rygg av 4 Mosho. Först i andra spår 6 Verdelin. Andra utvändigt 1 Manon T. Tredje invändigt har 5 Carmen Diaz. Tredje utvändigt 10 Peanut Rock. Fjärde invändigt där avslutar nummer 12 Novell Ronja. Stor lucka sedan till nummer 7 Vergilius Boko. Strax ut på den sista bortre med nummer 3 Ibra Sonna i ledningen har 6 Verdelin utvändigt ryggledaren 4 Mosho. Andra utvändigt för 1 Manon T. Tredje invändigt 5 Carmen Diaz. Tredje utvändigt 10 Peanut Rock. 1500 meter kilometertid där 16,0. Nummer 3 Ibra Sonna in i slutsvängen och nu 500 meter kvar har längden till utvändiga 6 Verdelin. Där bakom i andra spår 1 Manon T som nu provar i tredje spår samtidigt som vi strax har dem mitt i slutsvängen med nummer 3 Ibra Sonna i ledningen. 1 Manon T är på gång i tredje. Först i andra spår jobbar 6 Verdelin i rygg på ledaren följer nummer 4 Mosho, men det är nummer 3 Ibra Sonna som leder, har 150 meter kvar. Här kommer 1 Manon T långt ut i banan. Mellan hästar 6 Verdelin. Grepp invändigt allt jämt för 3 Ibra Sonna som håller undan. Resultat lopp 4 V4-3. Här segrade nummer 3 Ibra Sonna och Thomas Urberg. Tvåa blev 6 Verdelin Bofalsig. Tre blev nummer 1 Manon T Magnus Jakobsson. Ordningsföljd 3-6-1. Segrande Ibra Sonna är uppfödd av Happy People Racing AB Tranås, ägd av Lars-Åke Bergström och Annika Widengård. Tränad av Lars-Åke Bergström och körd av Thomas Urberg. Välsar hela kretsen kring Ibra Sonna. Hjärtligt välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda.
Gratulerar. Tack så mycket. Vad tänkte du när du åkte ut bakom Ibra Sonna idag? Ja, att han gick bra sist han startade faktiskt. Och det var ett bra läge och han mötte kanske så att vi trodde på lite chans i alla fall. När kände du att idag vill jag köra i ledningen? Ja, jag höll ju den, men är den uppe inne i första svängen och då vill jag nog gärna prova där för att se om det funkade bra. Och han försvarade sig bra hela vägen, det gjorde han. Vad tänkte du under första varvet öppnades på 14,5 där? Att det var lite för fort. Hur kändes det i tummarna då? Nej, men han slappnade av lite grann emellanåt så att jag fick ändå liksom skärpa han lite grann. Och sen var det lite körning så att det gick lite för fort första varvet. Men det är inte alldeles säkert att det var negativt för oss. Kommer du fler steg där för Ibra Sonna, tror du? Det gör det säkert. Grattis. Tack så mycket. Och Larsa, får vi komma upp i den här cirkeln. Lars-Åke Börström som tränar hästen. Och när stod du här senast? Ja, det är 20 år sedan. Vad har du gjort då? Ja, det har jag kört själv. Varför kör du inte själv idag då? Jag får ju inte. Det är de reglerna som gäller. När köpte du Ibra Sonna? Det var på er auktion här på Åby. 2 år sedan, va? 1,5. Vad följde du för? Det är ju stammen och priset. Hur har ditt köp varit, tycker du? Ja, en lång väntan. Han har ju visat i träning många gånger att han kan. Men det har ju inte riktigt fungerat i loppen. Hur upplevde du loppet från sidan? Ja, det är ju en pers. Skönt att över då. Mycket. Stort grattis. Tack. Lars-Åke Bergström säger det efter hans egen ägde tränare. Ibra Sonna vinner tillsammans med Thomas Urberg. Segreplering lopp 4 V4-3. Här kommer nummer 3. Ibra Sonna, tränad av Lars-Åke Bergström, körd av Thomas Urberg.